Hej! Då ska jag gå igenom kapitel 1.13, tillämpningar med ekvationssystem. Och det här kapitlet handlar egentligen om textuppgifter som du ska lösa med hjälp av ekvationssystem. Och du får själv välja metod att använda du grafiskt, additionsmetoden eller insättningsmetoden. Här är alltså vår uppgift. På en parkeringsplats finns bilar och mopeder. Där finns sammanlagt 37 fordon och 120 hjul. Beräkna antalet bilar och mopeder. Så vi har alltså två saker som ska räknas ut. Bilarna, mopederna. Och här finns två stycken ledtrådar. Första ledtråden, det finns 37 fordon. Andra ledtråden, det finns 120 hjul. Jag sätter lite minneslapp här på sidan att hur man löser sån här typ av uppgifter. Det vill säga punkt nummer ett. Beteckna. Vad ska vi beteckna till x och vad ska vi beteckna till y? Fråga det. Hur många bilar och mopeder finns det? Så då är det ju ganska logiskt att använda det till x och y. Vi ser bilar, x stycken och mopeder, y stycken. Punkt nummer två. Skriv ekvationssystem utgående från det du vet i texten. Nu jag vet två saker. Det finns sammanlagt 37 fordon. Det vill säga summan av bilarna och mopederna är 37. Det vill säga x plus y är lika med 37. Andra ledtråden jag har är 120 hjul. Nå, från bilen så får jag ju varje bil så ger ju 4 hjul. Det vill säga hjulen från bilarna är 4x stycken. Det vill säga 4 gånger antalet bilar. Och mopederna har ju 2 hjul. Så varje moped så bidrar ju med 2 hjul. Det vill säga 2y. Så bilarnas hjul plus mopedernas hjul blir totalt 120 hjul. Där har vi vårt ekvationssystem. Och det här går då att välja att vill man lösa det med additionsmetoden, insättningsmetoden eller grafiskt. Jag tänkte ta additionsmetoden här. Insättningsmetoden ska vara ett annat enkelt sätt. Grafiskt är det kanske lite för stora värden för att göra det. Men å andra sidan så vet jag ju att jag kommer att få heltal som svar eftersom det frågar om ett antal bilar och mopeder. Grafiska är ju inte bra att välja om man har risk att få decimaltal som svar. För det är svårt att avläsa grafiskt. Men additionsmetoden använder jag här. Och då är ju, behöver jag få ena antingen x eller y-variabeln att försvinna när jag adderar. Sätta ut varandra. Då för att inte behöva multiplicera med så stort tal så väljer jag att ta y att ta ut varandra. Om här är 2y så vill jag få i den överallt som minus 2y. Så den multiplicerar jag med minus 2 för att få koefficienten här till minus 2. Det vill säga minus 2x minus 2y är lika med 37 gånger minus 2 är minus 74. Och den andra ekvationen gör jag ingenting åt. Sådär. Och nu kan jag addera. Adderar ihop dem där. 4x minus 2x, det blir 2x. Y-na tar ut varandra, vilket ju var hela idén. Det ska inte bli kvar några y-termer. Och 120 minus 74 är 46. Så 2x är 46. Dividerar med 2 så får jag att x är lika med 23. Nu vet jag antalet bilar. Nu behöver jag räkna ut en antal mopeder. Det vill säga att jag insätter det här. Insätter att x är lika med 23 i ekvation 1. Det är lättast där det går. Förstås så sätter jag tvåan med den helt klart lättare ekvationen där. I ettan. 23. Byter ut x mot 23 plus y är lika med 37. Då tar jag bort 23 från båda sidor. Så får jag att y är lika med 14. Lös ekvationssystemet med lämplig metod, det var punkt nummer 3. Punkt nummer 4. Läs igenom uppgiften på nytt, kontrollera svaret och ange svar enligt vad som frågas efter. Frågan var att där fanns sammanlagt 37 fordon, de här blir tillsammans 37. Och ska jag kontrollera hjularna så får jag att hjularna också blir 120. Och frågan var, beräkna antalet bilar och mopeder. Kom ihåg att nu kan jag inte svara x är lika med och y är lika med eftersom x och y är något som jag själv har satt dit som stöd. Det vill säga svar. Mopeder. 14 stycken. Och bilar. 23 stycken.
sådär.